4 år sedan så började vi kompostera vårt matavfall med Bokashi-tekniken. Och det är en teknik som kommer att stanna hos oss. Den är helt utmärkt när det gäller att kompostera sitt eget avfall, till exempel när man bor i en stad. Och använda det som blandning av tillförda organiskt material och gödsel till sina trädgårdsland. Det man gör egentligen är att man lägger matavfallet i en sån här behållare med lak. Och det kan vara en sån här behållare som har en tappkran. Där man också kan använda lakvatten som blir av det blöta avfallet som ett slags gödselvatten. Men det går lika bra att använda en sån här vanlig hink med lock på. Det vi börjar med när vi börjar med en hink, det är att lägga i ett tidningspapper i botten. Det kan bli lite kletigt annat om man ska få ut det. Nu tar vi det här kliet som är impregnerat med 5 olika mikroorganismer. Lägger ner en halv näve ungefär. Sen tar vi matavfallet. Häller ner det i hinken. Strö över ungefär en halv näve kli. Sätter på locket. Sen är det klart. Nästa dag eller om 2 dagar så lägger vi in nytt matavfall och fortsätter med kliet. Vi komposterar med den här tekniken hela året, alla årstider. Men det kan vara lite svårt att få ner det här på vintern. Så därför lagrar vi det här i våran odlingskällare eller också på balkongen. Avfallet när det ligger i hinkarna tål att frysa. Det är lika bra när man gräver ner det som om det skulle vara färskt. Det man behöver tänka på, det är ju att man väntar 2 veckor innan man planterar i den jorden när man har grävt ner det. Det här är vårt Bokashi-lager och här har vi ställt alla våra hinkar som vi har komposterat matavfallet. Och det är så vi gör varje år under vintern. Vi lagrar upp det här i hinkarna och nu är det dags med vårbruket att gräva ner det här på olika ställen. Det här är till exempel den 3 mars. Ska vi titta hur det ser ut? Sådär. Perfekt alltså. Det är redan fermenterat. Nedbrytningen har börjat. Nu ska den fortsätta ner frilandet och i pallkragen. When I do it for me, I do it for you. When I do it for you, I do it for me. I den här pallkragen ska vi odla majs. Jag tänkte grunda den med Bokashi-kompost, ungefär 20 liter. Och det blir perfekt för majsen som är så här näringskrävande växt. Att lägga det som ett lager här, 30 cm ner i jorden, blir underbart. Jag gräver loss först för att det är lättare att gräva bort en bit av jorden. Lägga i Bokashi-komposten och sen lägga på jorden. Efter 2 veckor när man grävt ner det så kan man plantera det rakt ner i det här. Liksom. Och skulle det vara så att man vill plantera samtidigt, ja, då kan man ju lägga det i strategiska gropar och sen plantera plantan ungefär 20 cm ifrån. Det är ju väldigt praktiskt när det gäller gurka och zucchini.